Eu só tô seco, cara. Tá? Eu tô seco. Mas aí vem cá, mano. Tá? Ja, det var länge sedan vi cyklade. Ja. Ja. Är det det du säger? Ja. Hur går vägen då? Går det på vind? Men där har du det. Ja. Hörde, var inte så bråttom. Alice. Det är en god färg. Ja, vi får lite boka. Nej, vi ska inte fara dit live. Kom. Ja, vad var det för liten boka? Ja. Hos grannen. Den har vi aldrig sett. Stanna. Inte du live. Nej, Alice, stanna. Varsågod. Ställ den här vägen. Kom! Alice. Siga. Morgon hund. En gammal kompis. Det var. Var det någon du kände? Säg ni tjejer. Sikta. Sitt. Sikta vidare. Kom där, Alex. Stanna. Kom, Leila. Här. Den här sidan. Stanna där. Spring fort. Det är tjejer. Bra, Laila. Laila. Kom. Kom igen. Bra. Vänta. Stanna. Ja, nu går vi. Eller vi cyklar ju. Stanna. Nu har bussen. Ja, då går vi. Livet som insats, cykla hustru med vänster hand. Stanna. Nu måste vi köra med två händer. Tjena tjejer. Nu blev det där lite tokigt, va? Eller vad säger du, Laila? Du vet, du har ju en egen koja. Vad funderar du på?
Det är det där som är kvar där som Laila har. Det är det du är intresserad av. Är det så? Ja. Är du sugen att smaka Lailas? Det hon hade kvar på sin tallrik. Ja, skulle du vilja ha det? Nu kommer Laila, kan ju fråga henne. Hon gick in där nu. Är det okej för dig? Laila säger att hon vet inte. Hon ska fundera lite. Kanske är lite sugen att ta det där som efterrätt. Hej du Laila. Ja. Ska du äta upp maten? Nej. Är det där så himla gott? Hej. Va? Det är precis samma mat som du fick alldeles nyss. Och inget extra är det idag, bara rent. Alice. Vad säger du då? Fast du fick äta upp husses potatismos. Du är fortfarande lite sugen. Ja. Är det så Alice? Ja. Är det du vill? Ja. Vill äta det där ändå. Smaka. Du smaka. Ska vi bara äta upp Lailas mat? Ja, det är skit att fundera så mycket. Va? Tycker vi ska göra det? Eller ska vi fråga Laila? Nej. Vad ska vi göra då? Ska vi bara äta upp honom? Tycker du det? Hon inte ätit upp honom då får hon skylla sig själv. Är det så? Ja. Ska vi bara ta honom? Ja. Ja, varsågod. Ta ett upp honom. Är det gott Alice? Ja. Vi går hit och får kolla. Nej, jag får kolla. Det gick hem. Tjena! Jag kollar. Det där Laila, mot vet. Där har det blåst det här. Kom. Jävla skulle jag ge. Kan du lägga? Vad får man när man har varit duktig då? Ja. Ja, då får man ingen skäll av husse. Det är bättre än godis. På godis, ja. Ja, jag förstod det. För skäll, det får du i alla fall. Jajamän. Så får man. Jajamän. Ja. Kan ni gå och dricka vatten eller göra något? Stanna på gården. Stanna där. Stanna på gården, Laila.
gamla tjejen. Ja. Det ser ut som var borta länge. Ja. Det bara var borta några minuter. Ja, 10 minuter. Det är här. En hel godiskartong. Ja. Ja. Och du tycker inte ens om godis? Gör du? Jaha. Hur mycket tyckte om det då? Så säg det. Var jag borta länge? Ja, du är van du. Tjenare gumman. Tjenare. Tjenare. Men det är ingen där bort. Nej. Ja. Själv på Laila. Hon kan man skälla mycket på. Jag hjälper oss och skäller lite på Laila. Ja. Hej gumman. Ja. 12 minuter kanske jag har sett. Ja, det är väl ingenting att bråka om. Laila, kom. Alice, varsågod. Varsågod. Ta godis. Nu får Laila. Nej, Laila. Alice, varsågod. Kom. Ja, varsågod. Laila, varsågod. Hej. Varsågod, Ola. Alice. Ja, varsågod. Tror jag. Duktig tjej. Ja. Ja, kom här. Alice. Kom här. Tyckte han är värre när han är tyst än när vi startar kanske. Ja. Ta godis. Varsågod. Så jag bra. Bra tjej. Kom. Kom så går det. Kom.